Hej och välkomna, jag heter Henrik Alveskog och är analytiker här på Redeye. Följer bland annat Railcare Group som rapporterade sin Q3-rapport idag. Och vi har med oss VD Daniel Öholm här för en intervju. Välkommen hit Daniel. Tack Henrik, tack. Ni släppte ju en Q3-rapport idag som var riktigt bra, måste jag säga. Jag blev dock lite överraskad över fördelningen inom koncernen på de olika delarna. Vad tycker du själv om er rapport? Nej, jag tycker vi gör ett starkt och stabilt kvartal. För mig var det väl inte så stora överraskningar i att vi skulle ha mer beläggning på transport och mindre på entreprenadsidan i Sverige. Det har vi ju känt till en stund och sen är det ju, slår det lite grann när något projekt blir flyttat. Men annars så på det stora hela, tittar jag på 9 månader så har vi ju, då ligger vi på rekordnivåer både i volym och resultat. Så att jag kan inte annat än vara nöjd med kvartalet. Och som sagt, transport gör ju ett urstarkt kvartal så det ska vi vara glada för. Ja verkligen. Vi kan väl gå igenom de 4 segmenten lite kort i varje fall. Vad kan man säga om Entreprenad Sverige då? Ja, men vi har ju haft en plan. Vi drog igång egentligen direkt efter snökontraktet i april och sen jobbar vi fram till juli med goda planering och beläggning som vi hade. Och sen hade vi något lägre beläggning en stund och sen var det något projekt som varit flyttat. Och sen men det är inte så att vi har haft någon dålig beläggning ska man komma ihåg. Det är bara att det var lägre än mot föregående år och att det slår lite mellan månader. Så att just det. Det är inte så mycket att säga om. Och skulle jag sluta här på 6 månader då ser det helt plötsligt bra ut i alla fall. Och det ser bra ut framåt. Så att det känns stabilt och bra med Entreprenad Sverige. Mm. Och utland då, England är det väl framförallt som ligger där? Ja, vi hade något lägre volymer under kvartalet också. Resultatmässigt så ligger vi ungefär på samma nivå som föregående år. Så att vi har balanserat upp det på det viset. Men visst, vi jobbar för att öka beläggningen i Storbritannien så tror jag att beläggningen kan ha påverkats något av att Trafikverket jobbar hemma och haft en del svårigheter med att få igång en del projekt som man nu kan se att det börjar liksom öka på i takten igen från december och framåt här. Så att det känns bra där också. Okej. Sen hade vi då Transport Skandinavien. Det var väl kanske ett rekordkvartal just nu i Q3, eller? Ja, vi har haft andra kvartal som har varit bra på transportsidan också när det har varit väldigt mycket spårbyte. Men det är ett väldigt starkt och stabilt kvartal. Vi har ju haft mycket beläggning men det gäller att det är mycket jobb som ligger bakom och det gäller att maskinerna håller, att lokförare och de som jobbar med det inte blir sjuka heller. Så att men på ett mycket bra sätt har det här funkat och levererat med kvalitet och precision i det vi har gjort. Så det är mycket bra. Och när man tittar framåt för det segmentet in på nästa år, följer det Entreprenad Sverige någorlunda eller? Det gör det väl på sätt och vis inte utan Entreprenad Sverige ligger ju och gör mer förarbeten och snöröjningsarbeten och den typen av jobb. Så att på transportsidan ligger vi ju med en stabilitet i de jobben vi gör åt Kaunis och LKAB, den typen av transporter. Sen är det ju om det är stora spårbyten där vi har blivit lite grann av hovleverantörer till de entreprenörer som jobbar med de här. Så att, men är det sådana inplanerade för nästa år då som ni vet om eller? Ja, det är en del som ligger planerat nästa år och som sagt men det ska förhandlas och göras upp om det också innan. Så att, men vi kommer kommunicera ut det när det är dags för det. Yes. Ja, och sen segmentet maskinförsäljning då. Ni presenterade ju den nya MPV:n här nyligen. Ja, och det är jätteroligt att vi hade en pressvisning den 5 oktober med ministrar och landshövdingar som var där och pratade väl om produkten. Och där kan man ju titta på den invigningen som finns en film på en hemsida också så att man vill se det. Men som sagt, det är ju fantastiskt roligt. Nu ska vi finjustera på MPV:n här och testköra den hemma på gården innan så är den förhoppningsvis ute i arbete här under våren. Ja, just det. I övrigt då inom maskinförsäljning, kan du säga någonting om andra produkter och intresse på marknaden
exportaffärer? Ja, det är klart vi har ju våran produktportfölj i där vi säljer och sen har vi nu lagt till också den här MPV:n. Men som sagt, innan vi säljer ut den i världen så måste vi provköra och vara säkra på att vi säljer en produkt som har en hög kvalitet. Men vi har ju snörmaskiner och vi har Railvax och vi har Tubevax och Minevax och annat som ligger i portföljen som vi kan sälja. Så att vi sliter på med försäljningen där. Ja, vi håller tummarna för det. Ja. Du berörde ju lite grann här tidigare om att det ser efterfrågemässigt ser det väl rätt gynnsamt ut framöver generellt sett då. Vill du säga någonting mer om vad ni ser inför nästa år? Ja, men det man kan säga är väl, man tittar både framför eller i Sverige nu så ligger det ju stora satsningar på järnvägsunderhåll under en 10-årsperiod framåt och regeringen har ju också sagt att vi går ut och lägger extra medel på grund av covid och också för att få igång landets ekonomi och arbete så har man ju satsat rätt mycket pengar i järnvägen ytterligare. Så att det är klart med det som grund så ser det väl väldigt ljust ut under lång tid framöver. Och i Storbritannien är det ju samma sak. Där ligger man jobben ska göras och järnvägen är en kritisk samhällsfunktion som måste funka. Så att, vi ser inga tendenser på några inställda jobb eller något sånt utan snarare en stabilitet och ökning i de här jobben. Så att det känns bra framåt. Yes. Och sen har vi som sagt MPV:n som och maskinförsäljningen som är nästa stora tillväxtsegment för oss. Ja, underbart. Tack så mycket för att du kom hit och så på återseende. Tack snälla. Tack.